Här kommer skott från mittzon på täckande svensk offside. Den är avbackad. Det är lugnt, vi vinner. Zetterberg går över röd. Zetterberg går över blå. Och Henrik Zetterberg skjuter inte i mål. Men det gör ingenting. För matchen är slut. Och Sverige har svarat för svensk ishockeys kanske största vändning genom alla tider. Vänt 1-5 i Helsingfors mot Finland i en VM-kvartsfinal. Till seger med 6-5. Efter en insats som bär bragdens stämpel. Och alla svenska spelare, inklusive Tommy Salo, åker in och omfamnar Mikael Tellqvist. En av många hjältar. Jag är fullständigt färdig, LG. Det som har hänt här i Helsingfors kunde inte hända. Det var omöjligt. Det är omöjligt. Först Salt Lake City och nu det här. Jag tror jag ger upp. Jag slutar med det här, Jansson. Det går inte att hålla på. Det går alldeles utmärkt. Ja, jag fortsätter nu.